kan det upp i så fall, som har varit med om en idrottsskada någon gång? Jag har en idrottsskada. Ja, upp med handen om man har varit med om en idrottsskada. Ja, skador, såhär sport. Ni ska börja kunna hålla lite aktiviteter och sådär här på skolan, eller hur? Hur känns det? Bra. Skulle du vilja göra då? Ja, typ köra hockeyturnering eller någonting. Tror du många skulle vilja vara med då? Ja. Hur tänker du att du ska vara som ledare då? Ja, snäll. Peppa. Så. Det ska vara i alla fall minst 10-15 minuter. Och samma sak med nedvärmning. Det ska också vara 10-15 minuter. Vad tycker du om att hålla sån här utbildningen som du höll idag? Det är jätteroligt, verkligen. Och komma ut till skolor och skolidrottsföreningar och träffa de här barnen, det är därför jag vill jobba med det här. Mm. Men du, kan så här unga bli aktivitetsledare eller organisationsledare? Har de verkligen den kunskapen? Ja, jag tycker att de är jättebra ledare, både när det gäller aktivitetsledare och organisationsledare, precis som du säger. Det finns ju jättemånga olika kompetenser. Vissa vill stå framför en grupp och leda en idrottsaktivitet, medan vissa trivs bättre i rollen som sekreterare till exempel. Så ja. Och säga då lite högre för de andra. Bestämma stadgar, utse en styrelse, ha ett namn på er förening, ha ett bildande möte. Ni håller på att utbilda er till ledare här med Michaela. Varför vill du bli ledare? Jag tycker det är roligt att kunna hjälpa till och jag tycker det, alltså sport är väldigt roligt och skulle vara roligt att lära mig. Och det är även bra att kunna veta hur en ledare ska vara när man är fotbollsspelare, alltså så två olika perspektiv. Hur kommer du vara som ledare? Har du någon plan? Oj, jag vet faktiskt inte. Det är svårt att säga. Jag hoppas jag blir rättvis. Ja, jag vill ta att idrottens värdegrund en gång till lite högre så att alla hör. Lärde upp gemenskap, demokrati och delaktighet, rent spel och alla har rätt att vara med. Bra! Den här vill jag att ni ska kunna i sömnen nu, kom ihåg det. Ska kunna väcka er när ni sover så kan ni...